Är det dubbla kameror? Är du där? Du spelar fotboll kan vi. Som helhet tycker jag att det har varit en riktigt bra säsong. Framförallt kanske utifrån det som man borde bedöma ungdomslag ifrån och som man kanske inte gör tillräckligt mycket. Det är egentligen den individuella utvecklingen på spelare. Där det är väldigt många spelare som jag tycker har gått framåt väldigt mycket under året. På många sätt. Fysiskt, många som har tagit stora kliv. Som vi ser när vi mäter uthållighet och snabbhet. Jag ser han varje dag. För någonstans det handlar om liksom i P17 är ju att närma sig seniorfotbollen. Och då är det ju mycket liksom fysiken som är skillnaden. Spelförståelsemässigt att beslutsfattandet blir bättre och bättre. Och sen kanske det sista, så här, psykologiblocket som handlar liksom om att våga och inte bli för nervös när det är match. Stor skillnad på våren och hösten. Där det kändes att vi slappnade av mer under hösten och vågade liksom spela ut mer. Och då blir det liksom bättre spel liksom till stora delar. Jo men vårt lag det är liksom det är uppbyggt på liksom från mitt perspektiv så är det uppbyggt på mina kompisar liksom alla jag har ju känt de där grabbarna i även hur länge. De flesta kommer från Älvsjö och så är det liksom har det kommit lite fler grabbar under åren och de har kommit in bra. Skojar du eller? Ja, boys. Ja, nej men boys, det är time där. Vi på blått, ner och pumpa, rosa och gula. Ja, rosa och gula, ner och pumpa. Det blir 2-2, kör våra nickar. Ja, ska ni köra då? Tagning 1. Så här. Det är ljudet bra. Eller vad? Rosa. Det är bara bra, själva. Jag vet inte. Man blir ju väl Edda irriterad, då var inte så väl så kul. Men ja, så tog han väl ut det på mig. Ramla på Ivans knä, det gjorde väldigt ont. Ja. Gjorde mycket ont faktiskt. Men att göra Eddie irriterad har väl sina nackdelar. Han blir lite arg, lite för arg. Men det är bara bra, för Eddie är en riktig kämpe alltså.
Mina förväntningar var väl egentligen en hög träningsnärvaro när man kliver ner till, liksom, till varje träning och varje match med liksom 100% fokus. Hela tiden jobba hårt, hela tiden bli bättre dag för dag. Nej! Varje match så kliver vi ut med liksom jobba hårt för varandra hela tiden. Sen så ibland har man en bra dag, ibland har man en dålig dag, så är det liksom alltid. Framförallt det vi fokuserade på i matchplanen var att de har en ganska långsam backlinje som ligger rätt högt, så det finns mycket yta bakom backlinjen. Sen har vi stort spel, där har vi dagens träning. Vi har tre kvadrater. Det vi tränade på och pratade rätt mycket om, att är vi rättvända, är det signalen för att liksom löpa djupled och sen sätta in mycket bollar in bakom deras backlinje. Börja om bakifrån, rosa boll! Hela serien har varit liksom hög kvalitet på motståndet. Kanske IFK Västerås som inte riktigt liksom hade spelarmaterialet. I övrigt tycker jag att liksom alla lag vi har mött har liksom väldigt bra spelare. Det gäller AFC Eskilstuna också, med skickliga fotbollsspelare. Men kanske dåligt skolade, framförallt i försvarsspelet. Ja, då har du släppt en nu, Axel. Måste du slå här, köra sabbra spelet. Den har varit bra, tycker jag. Fast jag har varit lite skadad och så. Och ganska mycket sjuk. Men för det mesta skadad i ryggen och knät. Men annars har det gått väldigt bra. Det var en bra träningsvecka. Vi spelade bra fotboll, bra träningar. Alla gav 100. Och då tänker man, när man har en sån träningsvecka bakom sig, kommer man gå in i matchen och visa det liksom. Bra, Ville. Ja, 4-2. Den har varit händelsefull, alltså det har varit kul. Laget har liksom bra gemenskap, så det har varit roligt att hänga med alla. Att en rolig säsong helt enkelt. Jag har haft ganska tuff konkurrens faktiskt på mina positioner. Vilket har minskat min speltid. Skador har också dragit ner tyvärr. Jag hade ju självklart velat starta varje match och spela varje match såklart, men
Så blir det inte alltid, men det var ändå kul. Jag tyckte jag tog vara på speltiden jag fick och gjorde bra då liksom. Nej, men det är som alltid jättebra stämning i laget. Tack Sara! Alltså vi låter mycket, motståndarna blir rädda för oss och det tycker jag är väldigt positivt. Det är helt orimligt. Det är bra om man kan vara det upp till en viss procent liksom, men sen så kommer det kan inte 100%. Det är ingen bra utvecklingsmiljö heller för de unga som kommer upp. Det är bra. Nej, men det är också så här, vad ska det bara vara en massa villa barn från Älvsjö liksom? Det är dags att jogga igång killar. Och har en ganska svag målvakt egentligen på allt. Speciellt dålig med fötterna märks i uppspelen. För då om de inte hittar någon så passar de hem till målvakten och då så passar han fel typ jämt. Det blev livsfarligt varje gång han hade den. Dessutom en ganska långsam backlinje som de gillar att trycka högt upp. Så det, när vi mötte dem sist så fanns det otroligt mycket ytor in bakom. I första när vi orkade så var det framförallt Kalle som hade glömt bort att vi spelade med offside tyvärr. Offensivt, precis som vi tränar på under veckan, att hitta de här tillbaka spelarna och hitta på rätt vändspelare. Då ifall lägena finns och de har sega backar så vill vi att forwards går. Men det gäller även i nästa steg, för vi vill ju hamna ganska brett och isär med våra mittfält. Så ibland så finns det raka linjen upp på forwards. Då mittfält, då rör det er att komma ur passningsskuggan och erbjuda rätt vända i nästa steg också. Så att vi kan hitta upp på forwards, ner på rätt vändspelare. Annars, precis som Danne sa, utnyttja de här två mot en situationerna vi kan skapa mot fyrbackslinjen. Blir ganska effektiva mot dem. För antingen så måste deras mittback lossa eller så gör de inte det. Och slarva deras ytter så har vi en tydlig två mot ett där så kan vi komma igenom. Och sen pressspelet som vi pratar om hela veckan. Var jävligt jobbiga, jävligt grisiga, precis som vi var mot Degerfors. Älskar du grisiga och jobbiga vi var där, stoppade varje kontring. Kliv dit med hög aggressivitet och var jävligt jobbiga. Så kliv upp med en Lucas! Det finns en god.